I landet där sojamännen uttrycks vara framtiden. Där tidningarna uttrycker att det ska könskoteras till Mello. Och där nu slutligen snus botar corona. Där är det nu lillörda onsdagen den 27. Maj. Och eh, det är dags för mys. Det är många saker som händer nu. Och eh, det är stora saker, omvälvande saker. Det är många förespeglingar som håller på att vittra sönder. Och eh, det är många stora händelser som kommer visa sig ha ringa bäring på verkligheten i förhållande till vad den egentligen har beskrivits som. Det är så att tidningar och eh, statsmakter har bedrivit vilseledning på en skala som förmodligen inte har inträffat tidigare någon gång under mänsklighetens historia. Därtill har informationsrörlighetsklimatet varit alldeles för dåligt. Och eh, Vi kan ta det ifrån var vi vill i stort sett. Om vi tar det från USA så är det nu belagt. Och eh, det är uppenbart att den förra presidenten Obama är insyltad i att ha motverkat den, den tillträdande presidentens kampanj och eh, så att säga till, vidare tillträde. Och eh, det är ju inte små saker. Underrättstjänsterna är inblandade. till Enormt stor del och det här kommer att få enorma återverkningar. Det här är en enda stor boll vi lever på och allt är ett. Det sitter ihop helt enkelt. Och om vi ska börja med en gammal kär byggd i Saudiarabien. Så förlåter familjen för den mördade Jamal Khashoggi, de förl förlåter mördarna och det innebär att de inte kan dömas till dödsstraff. Och vi för vår del här, vi är väl inte särskilt förvånade om det visar sig att Khashoggi till och med lever i högönsklig välmåga och har gjort det hela tiden. Han hade ju som sagt en del insikter om Muslimska brödraskapet. Och så vidare. Och för all del familjen Khashoggis vapenhandel också naturligtvis. Och det har naturligtvis de som bekämpar Djupa staten haft en ganska stor användning av. Bra mycket större än om han hade blivit dödad. Men det återstår att se som sagt. Men det lämnar vi i alla fall öppet för. Vi säger inte att han är varken det ena eller andra. Men vi håller det inte alls för otroligt att han faktiskt lever till och med. Vi kommer tillbaka till de här bevisen hela tiden och det kommer att koppla in en massa andra underrättelsetjänster, andra länders underrättelsetjänster. Historien med Five Eyes, den har vi berättat många gånger och det är så att säga den själva kärnan eller hjärnan i underrättelsetjänstkollektivet där den globala underrättelsetjänsterna inhämtar då information. Och det här är inte bara så lite speciellt skulle man väl kunna säga då. Och Vi kommer tillbaka till det när det gäller då Sverige för svenskt vidkommande i och med lanseringen av en alldeles ny myndighet. Och Det är en mycket speciell omständighet i tiden just nu, skulle man kunna säga. Svenska politiker är ju lite lågmälda nu och får ju lov att hålla sig till små frågor så gott det går. Eller så säga, försöka dölja vad som håller på att hända i vart fall. Och det går väl... Kanske inte med någon större framgång skulle vi väl kunna säga. Det är väl ingen som bryr sig egentligen om vad de säger. Och för att ta ett exempel kan vi ta Sverigedemokraterna och Jimmie Åkesson. De ja, skriker ju inte lugna ur sig direkt i det här läget. Och migrationsfrågorna de är ju kort sagt vad de är. Och därmed så fanns det väl inte så mycket mer att prata om. Så det är som det är. I Hongkong rör det till sig. Hongkong är naturligtvis var den plats varifrån affärerna bedrevs i de gamla ostindiska kompanierna. I den delen av handelsrotten så att säga. Och eh, där har man naturligtvis en enormt djup förankring i den djupa staten. Och eh, det innebär ju att där de här oroligheterna de här anstiftarna naturligtvis för Kina kommer att täppa till det här. Det ska inte köras fentanyl från Djupa statens kinesiska delar till USA och Europa till exempel. Det ska vara slut på det nu. Och det här är enorma ekonomiska avbräck naturligtvis. Det är enorma ekonomiska krafter som blir ifrågasatta i och med det här. Det är gamla strukturer och det är samma gamla vanliga figurer som figurerar hela tiden. Det är inget nytt i så mått. Men det kommer en hel del nya grejer faktiskt nu. Och det nu börjar det här liksom bli lite mera spännande och accentuera sig. Vad, vad kommer det bli för riktning på utvecklingen och vad kommer att hända? Och ja, Dante sa väl en gång då att helvetets mörkaste platser är reserverade för de som förhåller sig neutrala i moralisk kris. Det är ju faktiskt värt att notera det här just med neutrala. Varför den neutrala parten det är alltid en tredje partner, en konflikt som tjänar på att de andra bråkar. Det är ju liksom en gammal klassisk grej. Och som av en händelse så är ju både Kina och, eller vad säger jag, förlåt, Schweiz och Sverige sedan 1815 neutrala. De enda två då naturligtvis. De har dessutom stora banksystem lustigt nog för finansiering av olika saker. Är inte det konstigt så säg det är en liten tillfällighet som ja, är värt att notera kanske. Hur som helst, Sverige har tack vare den här neutraliteten ställt till det lite först då genom åren. När omvärlden började upptäcka hur den här neutraliteten egentligen fungerar och vad man egentligen pysslar med. så I kraft av Corona då som var ett, så att säga i alla fall till delar, ett bedrägeri när det gäller opinionsbildningen. och eh, ja, Man har då upptäckt då att Sverige är på något vis är centrala i de här frågorna. och och, ja, svenskar börjar följaktligen bli portade i alla andra länder och jag får inte åka dit. Och Man får nästan intryck av att de har så att säga koordinerat det här utanför Sverige då alltså, mot svenskarna. Och Det är så att eh, den svenska befolkningen är mest lurad, eller dummast då, på hela jorden i de här sammanhangen. Och Det är ju som sagt det ger ju en enorm utvecklingspotential. Å ena sidan, å andra sidan har vi en del självransakande eller självbildsrevision att ta tag i då. Och eh, vi kan väl ganska så säkert, eh, ja, vad vi, vad vi kan säga så här, vi skulle väl ha agerat lite tidigare kanske. Men bekvämlighet och intellektuell lättja, det är inga bra grejer i kombination med svenskar. Finns det skäl att fly undan sig själv? minsta lilla, hur dåligt det må vara, så kommer svenskarna att göra det. Svensken är inte den som ställer sig upp inför sig själv och säger med själva saken i rösten att nej, det här var inte bra av mig. Alltså, det var dåligt helt enkelt. Det är ingenting som svensken gör i gemen. Det finns alltid någon att peka finger på. Och Därför finns det de här lekarna med genus och så vidare. För att det alltid ska finnas en extern part att skylla på. Och det finns höger och vänster och bla bla, bla och så vidare. Så. Och eh, vi kan ju vara helt säkra på att eh, det är inte bara vi som ligger lite halvdåligt till. Israel ligger också dåligt till. Israel har varit en strategisk spelmotor i Mellanöstern och nu liknar det Kalanka i den delen av världen. Med allt vad som händer där omkring. Och eh, det gäller där som på andra platser. Det är korrumperat så ja, makalöst. Att, inte som i Sverige i och för sig men det är ändå väldigt mycket. och, ja, Här i Sverige har man inrättat hela institutioner för att alltså, kunna etablera korruptionen. Hårdare det har man gjort i USA också. Så det är inte det, men inte lika djupt som här. Då. Vi har ju som sagt vår heliga trefaldighet bestående då av ett syndrom en byråkrati och en skola. Alltihop från Stockholm. då. Alltså Stockholmsskolan, Stockholmsbyråkraten och Stockholmssyndromet då. Och ja, etablerade begrepp som används internationellt. Det är inte så smickrande för svenskarna. Det finns inget sånt. Är det någon som kan komma på något annat så hör gärna av er. Om det finns sånt. Vi har ju fått lära oss att normen är dumma i huvudet. Jag undrar varför vi har fått lära oss just det. Det kan vi ju faktiskt äh, ja, konstatera lite pinsamt faktiskt för vår del att vi inte genomskådade det tidigare. Donald Trump han säger så här att han har en chans att äh, bryta nacken av den djupa staten helt enkelt. Och äh, om utvecklingen bara fortsätter som den gör och det kommer den att göra. Det går inte att ändra på. Det kommer att bli som vi har sagt att det ska bli helt garanterat. Och de gamla vanliga grejerna, storheterna då, kommer naturligtvis att gälla då också med Israels sönderfall, EUs ras och NATOs kollaps och så vidare. Och svenska medier är naturligtvis inte med och redovisar om de här företeelserna på något enda sätt. Vi skriver ju om det här dagligdags på Facebooksidor på bloggen karlnordberg.se, alltså. Och vi gör ju de här klippen onsdagar och fredagar. De här mysiga klippen som vi har tillsammans. Och eh, många tycker det här är faktiskt riktigt roligt och jag ganska skoja. Eh, Ja, En del har gjort en tradition då varje gång det är mys. Du köps det stora barska gubbar som köper öl och räker för att kolla på. Det är en fin tradition som jag tycker ni ska ta fasta på. Öl och är just en bra kombination till de här mysen. Det är faktiskt sant. Ja. Här i Sverige har då nyheterna istället en tendens att gå lite åt det andra hållet, så att säga. Man pratar då om det skidfusket då. Nu i maj månad så är det skidfusk på gång. Det är vallan som är problemet alltså. Man, ja. Vallan är inte naturvänlig. Då, så här. Det är stort rabalder i Svenska Dagbladet. Och sen drar man då till med att snuset kan bota coronan. Och sojamannen är framtiden. Och ja, Det ska oss könskvoteras till Melodifestivalen. I det sammanhanget får man nästan intrycket av att någon har sagt till någon så här. Att, du, nu ser ni till att den svenska befolkningen fattar att ni snackar skit. Att ingen ska tro på er. Det är inte ens den svenska befolkningen är så jävla dum i huvudet. som man anser att det där är någonting att rapportera och dessutom är det helt galet. Så. Och eh, det här kommer vi tillbaka till hur eh, fördummad en, en befolkning egentligen kan bli. Och eh, det här sitter ju ihop med, så att säga, den statliga eller samhällsstrukturer. Hur samhället är organiserat. Och eh, några av de här sakerna som måste brytas upp är ju som sagt det här med Five Eyes då. Och eh, Five Eyes är ju då narkotiskt beroende av telekom infrastrukturen. Den är ju så att säga avgörande om man ska hålla på, kunna hålla på med någon avlyssning eller inte. Och nu har man snart lyckats isolera ut Huawei och kommer kunna konstatera att den här spioneriverksamheten den pågår fortfarande. Trots att Huawei inte är inblandat. Och då måste i alla fall till och med svenskar kunna inse att då är det någon annan operatör som håller på med den här verksamheten. Den här operatören är dessutom satt under förmynderi av amerikanska justitiedepartementet. och ja har en överenskommelse att det ska vara det under tre år. Och vidare har då SE-banken som är samma koncern som den här teleoperatören. Eller ja, telekominfrastrukturoperatören telekom ska vi säga. Har naturligtvis lite böter att vänta också så det hänger lite i luften allt det här nu. Som ett Damocles-svärd över huvudet på Sverige och Investor. Och det är ju en speciell situation. Så har det nog aldrig varit någon gång någonstans på planetens historia. Det tror jag faktiskt inte det. Och det är väl lite sådär... Det är som en tank, eller ett stort fartyg kan man säga det här. Det är som att ta tid att vända på det Det är så himla mycket, eller väldigt, väldigt många saker som måste... Liksom, det, ska, det ska stämma sekventiellt och parallellt hela tiden för att det ska gå att förstå för folk vad det är som sker. Det är ingen idé att säga Slutprodukter ger mig en lösning. Liksom. Det blir helt värdelöst. Folk ändrar ingenting. Utan de måste förstå hela tiden varför saker förhåller sig som de gör till varandra. Och, och på tal om det så är ju då den här oceanångaren Titanic på väg upp på tapeten igen alltså. Och det där är ju en spännande historia. Det, det måste man säga. Och eh, med hänsyn tagit, på, äh, tagit till då att det är samma gamla vanliga intressen ibland, som alltid i de här sammanhangen, alltså, det är, ja, samma gamla vanliga banker och så vidare. Och så, vidare. Så, där. så är det ju inte sådär jättelångsökt bara ur det perspektivet då att det här faktiskt... Ja, det dog ett passande antal särskilda, särskilda individer och det, det så att säga, blev en rad konsekvenser som ledde vidare till utveckling som vi fick sen då. Det här har vi Federal Reserve till exempel att göra då. Och sen finns det naturligtvis en rad olika spännande så att säga, historier kring det här vilken båt det var och så vidare. Och eh, det kan man ju alltid fördjupa sig lite i det här. Det kan vara intressant, det är lite, ja, lite kurios om tiden som har varit helt enkelt. Och det kan vara bra att ha faktiskt lite, lite koll på det där. Naturligtvis så, om man ja, är lite mest, mindre intresserad. Då kan man ju hålla sig till Latinamerika till exempel och Richard Nixon. Och, ja etableringar över hela den kom eller Latinamerika då kan vi säga. Och ja, för all del upp till Nordamerika också. Och eh, det här sitter ju ihop då och eh, när det gäller staten Israel så får vi ja, snart börja ta del av massa information om när det gäller till exempel Gandhi. Gandhis kopplingar till Cecil Rhodes. Cecil Rhodes finansierade Theodor Herzl, Theodor Herzl författade sionismen, den politiserade judendomen. Och allt det här sitter såklart ihop i ett litet, litet kluster. Och lustigt nog så heter en av nyckelfigurerna i hela den här hanteringen Smuts. Det kan man ju kalla det för. Ja, han var moraliskt tvivelaktig den, alltså helt säkert. Och eh, han var ingen obetydlig spelare kan vi säga så här. Så ni kommer bli förvånade över hur så att välkänd han egentligen borde vara i de här tiderna. Men naturligtvis. Den som författar historien gör det av en anledning, så är det också. Det ska man ha glasklart för sig för han kontrollerar nuet i och med det. Och eh, vi ser väl någonstans att eh, ja, det bryter precis här och nu. Så där Det börjar gå över på, så att säga, om man ska kalla det för offensiven. Eller, men fortfarande är det så att säga tyst offensiv då. att man, man uttrycker ändå inte helt öppet då att, ja, det var dem och dem och därför att och så vidare. Det är inte raka termer än, det är det inte. Men det är näst till Här hemma försvarar vi då naturligtvis allting som, ja, jag vet inte, så mycket det går alltså. Och, och naturligtvis riksbankskulissen ska ju försvaras då. Och, och systemen pengar för det är botten på det här. Det, det havererar nu och det är därför vi har corona och så vidare. Så allt det här är ju, jag bara delar eller olika perspektiv av samma sak som hänger ihop då. Ekonomin är ju beroende av ja, ett medel för handel och ett, ja, ett, ett instrument för att kunna bedriva handel då pengarna, då pengarna är ju styrda av bankerna och så vidare. Och bankerna. Det gör ju vad de, de vinstmaximerar och mekaniska implicita funktionen den här följer ju med sig det den gör, tillväxtgrad och så vidare. och det, är, det här är ju liksom en enormt stor struktur. Den här etableringen är ju liksom, sån här har inte funnits någon gång. Aldrig i någonsin alltså. Det är bara så. Och det här river man inte som sagt på en kafferast utan det här får ju ta lite tid. Kort sagt. Och folk måste förstå varför det blir som det blir. Det är ingen idé att, så att säga, riva det här på en gång för det kommer, då blir det bara kaos helt enkelt. Och eh, den här gamle bekantingen då Robert O'Brien. Han eh, tror faktiskt inte att det var Kina som ställde till Tjernobyl. Och eh, han eh, uttryckte i söndags då att eh, de eh, tänkte göra en HBO-serie om det här. Precis som om man om alltså om Corona. Precis som de gjorde om Tjernobyl. Nu tror inte Robert O'Brien att det var några kineser som ja, sköt, eller gjorde verkligen ställde till historien med Tjernobyl eller gjorde filmen. Men i Kina är man i alla fall helt säker på att det finns ett fåtal svenskar som på ett brutalt sätt eller brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det säger man uttryckligen. Robert O'Brien säger att han är inte säker eller amerikanerna är inte säkra på om det är den kinesiska regeringen eller om det är en lokal provinsregering eller vad det nu är för någonting. Eller ens vem det är. Utan, men det kommer att visa sig. Och sen drar han då till med den här liknelsen att de tänkte göra en tv-serie om det här. Och det kinesiska inflytandet i Hollywood är ju lite begränsat. Det svenska däremot är någonting annat. För den, det fanns en gubbe eh, för länge, länge, länge sedan då på ja, runt 30-40-talet här då som hette Oliver Karlsson med arbetsnamnet Tucker. Tacker Karlsson, lustigt va? Och eh, <hör> han pysslade med den typen av verksamhet. Och eh, CIA blev ju, han var ju kommunist då, som han sa då. Ja, och eh, CIA har ju sedermera etablerat kontor där och CIA-chefen Dall, han var ju naturligtvis rätt så engagerad i de här frågorna om filmer hit och dit. Och vi ska väl inte utesluta då, utan att kolla upp det allt för nära eller noga, så hjältarna från Telemarken hade nog sina rutiga och randiga skäl till att den spelades in. Om vi säger som så. Då då. När Obama-historien kommer i dagen så kommer, ja, som sagt, det kommer att ta ett bli ett jävla liv helt enkelt. Och Det är ju naturligtvis eh, pinsamt för svensk vidkommande att svenska politiker kände till de här avlyssningsmöjligheterna redan 1975. Och sen all utveckling som var i Latinamerika kring det här. Alltså, det är inte dåligt och vilka som tjänar på det sen. Det blev uppenbart. Va? Så alla vägar leder inte till Rom i de här fallen. Det är helt säkert. Och eh, Ja, vi kan ju konstatera att Ukraina försöker att stöka till det. Det kommer ingenting i medierna, men så att säga. Ja, på, via andra kontaktvägar så kan vi konstatera att de försöker så gott de kan där nu, men de verkar inte få någon fart på upproren helt enkelt. Och det är klart att de vill nog helst ta stopp på de utredningar som pågår i Ukraina nu, för de kommer ju så att säga slå mot den djupa staten i USA från andra hållet. Då blir det ännu värre. Då är det inte bara Donald Trump de har stökat med. Inte nog med det, de har gjort fifflaffärer big time i Kina och i Ukraina. Och det rör sig då inte minst om vicepresidenten då Joe Biden. Det kommer ju bli sådär helt enkelt. Och eh, man säger då från Donald Trumps sida att eh, den amerikanska befolkningen är ju inte lika disciplinerad <går> som den svenska. Det är ju ett fint sätt att uttrycka då, se om en befolkning som har då en Stockholmsskola, ett Stockholmssyndrom och en Stockholmsbyråkrati. Då kan man ju säga vad den här disciplineringen egentligen går ut på. Och, och det kan ju låta lite grisigt när jag sitter och säger det här och klagar hela tiden. Men det är en gång så här nu för alla. att in tills dess att vi accepterar att det har varit som det har varit och är beredda att utgå från vad det nu är, hur lågt det än må vara. In tills dess punkten kommer vi inte börja nå någon förändring till det bättre. Så är det också. Vi måste helt enkelt. Vi har inget val. Och Omvärlden kan helt säkert uttryckas vara helt inne på samma linje. Vi måste göra så. De kan inte liksom invadera Sverige för att få oss att rycka upp Så Det kommer inte fungera. Då blir det missriktat igen. Utan det här måste skötas på rätt sätt. Och den svenska befolkningen måste vara med. Vi kan inte stå som Runeberg beskrev den befolkningen. Som idioter och försvara våra vanföreställningar på en jävla bro. Liksom. Liten bro då. Duva alltså. Det är dumheten inkarnerad. Man säger den kulan visste var den tog. Ja, det var ju så. Den visste var den tog. Men och det, vi måste liksom acceptera att det här har ju upptäckts för länge, länge, länge länge sedan. Men vi har inte varit särskilt benägna att ta till oss av det som folk redan har sagt då. hur länge som helst. Och eh, vi... Eh, jag kan också säga så här, varför tar den här Titanicbåten, Oceanien, varför tar den sån tid att vända? också? Därför att det måste, ju, precis som jag säger nu, att det måste ske i rätt ordning alltså. Och i andra länder har man ett juridiskt system som faktiskt är tillämpligt i de här fallen som uppstår nu. Men då måste också utredningsarbetet till exempel, det måste ske på så sätt så att en underliggande utredning, som kanske inte är lika dramatiskt viktig så att säga, inte stör för en större och mer avgörande utredning. Men väl så ska alla ha så att säga, den behandling de ska och rättligen förtjänat. Men, men det innebär också att ibland så måste man förskjuta saker i tid lite grann så här. För att det inte ska förstöra, då så att interferera. Och eh, det här är naturligtvis något som folk har ja, otroligt svårt att ta till sig. De vill ha hämnd på en gång. Va? Nu ska alla pedofiler ska ju dödas. Va? Och, och så vidare. Och, så. Och, och det här är ju naturligtvis, när folk har den, eller det mindsetet, då blir ju så att säga, de offer för sina egna känslor istället. Och det är liksom ingen som tjänar på. att Det, är pris. det gäller att hålla sig kall och rationell hela tiden i de här sammanhangen. Det, det är bara liksom inget annat än så. Och Vi får se olika utspel nu hela tiden då. Från olika håll och alla de här utspelen är som vi har tjatat om i rätt många år nu här. alltså Man gör ingenting rakt på det sättet. utan Man, man skapar en reaktion som sedan leder till en känsla. Som man sen kan använda för att etablera en förändring. Det är den här reflexiva kontrollen, alltså hela tiden. Om man så gör som Boris Johnson och den här rådgivaren. Nu, det är ju ett sådant exempel. Då. Eller som man gör som Donald Trump, han, han spelar ju upp någonting hela tiden och sen kommer det någonting lite halvslingrigt efter som leder vidare vidare. Han gör ju det här otroligt skickligt. Det måste man. Så att säga Det kan ingen ta ifrån honom. Och, eh, som sagt, det är många saker som kommer att gestalta sig på ett annat sätt inom en väldigt snar framtid. Inte minst för svenskt vidkommande. Och eh, i grunden till allting som vi ser hända runt omkring oss ligger ju så att säga utvecklingen för ekonomiska systemet eller det valutafinansiella system, systemet med pengar. Det här är ingen kortsiktig grej som går över. Det här är inte en marknad. Det är inte en bostadsmarknad, det är inte en aktiemarknad, det är inte en telekommarknad eller en it.com-marknad eller något sånt. Det är systemet med pengar, det är pengarnas närvaro, räntekostnaderna för pengarnas närvaro som har blivit så stor nu. Att inte den går att hantera. Och det är därför jag säger så här, vi måste ha det här betalningsmedlet men det kan inte vara konstruerat på det sätt som det är konstruerat just nu. Därför är det mekaniskt så är den här utvecklingsriktningen ovillkorlig. Det här kan bara, eller kunde bara bli på ett sätt. Aldrig någonsin fanns det en möjlighet. Tillväxtkravet fanns från början och det blev bara större och större. Till slut blev det så stort att det gick inte att hantera och växa av sig själv. Och man fick låna pengar för att kunna betala räntorna. Den punkten har vi, har vi passerat för rätt länge sedan. Då. Och eh, här i Sverige har vi då som sagt en hel del historia att ta tag i. Andra delar av världen har man så att säga ja, en lite nyktrare syn på tillvaron. Och eh, man har väl ja, förstått då att inte kanske riktigt omfattningen av vad Sverige har på i alla lägen för det är kanske inte lämpligt heller att man tar det på en gång för då blir det, det känslostyrt där också. Då, då. Så det måste ju också tas i portioner. Det är ju liksom ingen nytta med att alla vill invadera och kärnvapenbomba sönder Sverige. Det blir ingenting bättre av det för någon ändå. Då. Så. Och eh, när vi kommer till Ja, vad ska man säga, de här olika rörelserna man använder då för att polarisera. Då, det har genus, det tog upp det bara genushistorien, miljörörelsen och sådana Det är också sånt som är, har, ju, har ju varit kapat hela tiden. Naturligtvis. Det, det går liksom inte att bedriva såna här verksamhet inom ramen för det här systemet utan att det blir kapat. Det finns inga partier i ja, parlament i, i den här världen. Då där den djupa staten existerar, som inte är infiltrerade i en eller annan omfattning. Och det måste man hela tiden vara vaksam på. Det, det går liksom inte annat. Och eh, naturligtvis kungahuset rycker ut för att gjuta hopp och mod i befolkningen. Men det är också en sån nyhet som, ja, tyvärr så blir det då liksom lite backlash på den då. Och det kommer innebära att kungahusets aktier faller dramatiskt. Det är ingen så säga, som egentligen tror på att det gör så mycket till att de gör det. Utan de flesta ser ju därför vad det är. det är. ett jävla publikfrieri och ingenting annat. Det botar inte en enda sjuk i den mån det var det som var syftet. Det gör faktiskt inte det. Och naturligtvis operations och opinionsbildningsmässig skademinimering är det ju vad det här handlar om. Och... De här olika instanserna, SCB och så vidare, kommer naturligtvis att försöka svarva till sin variant på varför de har betett sig som de har gjort. Och eh, tyvärr så är det inte mycket att tro på. De har haft gott om tid på sig att avslöja det här. Och man vet ju det här egentligen ganska så ja, enkelt. Därför att man, man kan se mönster nästan alltid. Som är, det är nästan liksom lättare på det viset. Man tar Corona till exempel. så Först blev alla jättesjuka av alla tester och papajan hade också Corona. Och någon getfot hade Corona. Och allting hade Corona. Och, och sen slutar man ta tester då för... Ja, det verkar lite konstigt då kanske sådär och kanske. Och ja, sen ska vi få tester nu då, då när de alla börjar säga att det här håller på att gå bort nu då. Och då säger Tegnell, ja, ja, det har kulminerat nu. Nu blir allting bättre helt plötsligt. Så kommer de nya testerna snart här. Och man får nog inte bli jätteförvånad om de visar knappt några spår alls på det här längre. Men nu vet vi här i Sverige då att eftersom vi är lite, ja, så säga, lite säregna i de här sammanhangen så kommer det naturligtvis bero på att vi snusar så mycket i Sverige. då, då. Har man då försökt lansera som förklaring. Så man, nu är ju det som sagt ett väldigt, väldigt tydligt mönster på att det här är in, ja, in, inte ens larvet längre utan det är någonting annat numera då. Och eh, ja, man säger väl då att från flera håll nu i alla fall att det här ja, viruset är då designat och tillverkat av människor då. Och eh, det ska sprida sig snabbare bland människor i vart fall. Och eh, ja, vi får väl hoppas att eh, så att säga, tillräckligt många på tillräckligt många tillräckligt platser börjar förstå det här lite bättre nu. och Det gör de, det, gör de, det ser man på så att säga, hur rörelserna i opinionen går på, i olika länder. Här i Sverige har vi väl kanske ja, en, en mycket stillsam utveckling fortfarande i några avseenden i alla fall. Dock inte när det gäller så att säga, den här typen av media. Där har vi en bra rörelse faktiskt. Det ökar jättebra. och eh, man lanserar 5G naturligtvis och det är ju vad det är. Och Men vad det egentligen är, det är som sagt, det finns väl inte utrett då av en eller annan anledning och det borde naturligtvis göras då innan man lanserar det här. Helt självklart. Det, det får man väl säga. så det är lite... Sen kommer vi då till det här som är lite speciellt alltså, minst sagt. Det fanns någonting en gång som hette Styrelsen för psykologiskt försvar. Och det var ungefär då, kan man säga, metodmässigt samma sak som man hade i USA när man införde National Intelligence, Intelligence Agency. Det är en samordningsorganisation för underrättelsetjänsterna. Där, eh, eftersom de här höll på med så mycket korrumperade grejer va, så måste man ha en, och inte skulle hålla på att komma på varandras kommun, eller korruption så särskilt mycket. Då får man ha en, en koordinerande organisation där. Då. och eh, Men nu har man ju gjort vänt på den där steken då, från Donald Trumps sida. Då har man tillsatt då, ja, Ratcliffe för det här hanteringen och det kommer naturligtvis istället att användas för det omvända. Det kommer alltså att sanera hela Ullratjänstkollektivet och vad som blir kvar det återstår ju som sagt att se alltså. Men, men en hel del kommer i vart fall, kött kommer att kapas bort. Det är alldeles säkert. I Sverige hade vi någonting som hette Styrelsen för psykologiskt försvar och det är naturligtvis en Ja. Primo alltså. Det är en riktig sån alltså. Och den i den här styrelsen för det här då, då ingick naturligtvis de här gamla vanliga Häxor och Hirschfeldt och de här. Det är Estonia-utredningen och det är tsunami-utredningen. De här fina killarna liksom. De ja, har gjort bra utredningar hela tiden. Alltihop, alltihopa. Ja, det är de här då. då. Mm. Agrells farsa ingick där också. För övrigt. Och eh, man, man, man kan väl säga så här att det bästa, den största garanten mot otillbörlig påverkan på en befolkning när det gäller psykologisk påverkan. Alltså. Det är naturligtvis en upplyst och medveten befolkning. och Det här är ingenting att diskutera, så är det ju. Alltså en befolkning som har tillräckligt bra uppfattning om verkligheten, den går inte att påverka. Så enkelt är det. Och då ska man ha Det fundamentala man ser med den här verksamheten då som fanns då, det var ju naturligtvis att den hade inget upplysningsuppdrag alltså. What so ever. Det normala hade ju varit då att man så att säga hade en mål... Den var ju en ren, alltså en ren försvarsfunktion för valutaregimen och ingenting annat. Och, men annars hade man ju kunnat haft när det, när skolan började spåra ur på det ena eller andra sättet. Eller att tv började köra liksom på ett eller annat sätt. Eller till exempel om en tidning börjar skriva en massa lustigheter. Och, och det är liksom inte låg i samhällsintressen. Den här naturligtvis, det, den här styrelsen för psykologisk råd skulle naturligtvis vara helt transparent också. Och, och liksom vara en, en, föremål för öppen diskussion hela tiden. Då hade man ju kunnat hålla det här, men nu var det tvärtom. Då, då. Så då gjorde man som man gjorde. Den här fick man ju lägga ner då. där när, Internetplattformarna växte fram 2008. Då la man ner den här hastighetslusset för folk inte skulle fråga hur det kom sig att den inte hade ett, något upplysningsuppdrag överhuvudtaget. Liksom. Den gjorde ju bara konstiga saker där, liksom och, och Dessutom satt den och micklade med tidningarna och påstod liksom, att ja, i händelse av krig då, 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 då skulle de träda in. Liksom. Och dess historia var ju den här gamla vanliga. Jag går bak till Statens informationsstyrelse, Censurbyrån och de här grejerna. Va? Och T.D. Palm och det här. Och det, det är liksom, och det är samma gubbar hela tiden som man har hållit på. Och att de hade blivit särskilt snälla. Och där, där finns statsrådet Bagge, professor Velander och så professor Holmqvist också. Och ja, det, det var vad det är var helt enkelt. Men, men nu har man alltså beslutat sig igen då, eller i alla fall gjort, lagt ett förslag på att man ska ha en myndighet för psykologisk beredskap. Och dessutom har man, man har lagt till en grej då till det här och det är att den här ska ha rätt att inhämta underrättelsetjänstmaterial från FRA och MUST. Det tycker inte MUST-chefen är en höjdare då, då. höjdare. Eh, det får man väl förstå med avseende på att MUST håller på som de gör och FRA också. Det, det, det kan man ju ha förståelse för även om det är helt åt helvete att de gör det. Men ändå, då. man kan ha förståelse för att de gör det i alla fall. Och, eh, det i sin tur innebär ju att eh, då kan ju de, eftersom de kan hämta in de här grejerna, kan de hålla koll på allt. Även med Must och FRA. Och de kan hålla koll på tidningar, de kan hålla, hålla koll på allting. Och det här är naturligtvis ingenting som svenska politiska etablissemanget gör frivilligt i så fall. Och den här utredaren, Anders Danielsson, det är en gammal Säpo-chef. Men till saken hör väl också att han känner väl en massa andra människor inom underrättelsetjänstkollektivet internationellt helt garanterat gör det faktiskt. Så det är väl så att någon har väl talat om då att nu ser det ut så här. Och i bakgrunden på det här finns det ju då till exempel en utredning om licensavgifter i Kina mot Ericsson. Det finns bötesbelopp mot SE-banken från amerikanska skattemyndigheten och ja, IRS och Security Exchange Committee också, eller SEC. Och de här, och det finns, finns det fler mot Ericsson också naturligtvis. men Det är naturligtvis som man skulle kunna kalla för påtryckningsmedel. Bara så alltså. Och det, det känns väl ganska så givet att det ska nog inte vara så mycket mer damernas fria åkning för svenskt vidkommande. Utan det känns som att det här håller på att riktas upp utifrån av någon annan. Och att det här händer samtidigt då som vi ska ha könskvoterat till Mello, Soja Boys i den manliga framtiden och snus botar corona. Alltså det är ju inga stora förstärkare av förtroendet för etablissemanget direkt. Det, det får man inte säga. Det är så oväldrop, så att nej, det, alltså, de måste till och med ha förstått det själva. alltså, Till och med Anders Lindberg eller Wolfgang Hansson. Så är det, va? Det, det tror vi nog. Och ja, den här myndigheten blir naturligtvis någonting väldigt konstigt då i det här. Och, och man ska säga, om man skulle få till den här då då. Den skulle ju vara döden för den djupa staten naturligtvis eftersom den, den här myndigheten skulle naturligtvis lägga sig vinn om att upplysa befolkningen direkt om den ekonomiska grunden till. Varför ser allting ut som det gör? Va? Bland annat. Va? Och så vidare och så vidare och så vidare. Och eh, den skulle ju ensa upp det här med så att säga, internationell forskning och så vidare. På en rad olika sätt. Så, och egentligen spelar det ingen roll alltså. Om den så lyckas bli kapad av den djupa staten så kommer det ändå bli så inom en ganska snar framtid att det här kommer ju avkrävas svar. Varför säger ni så här när det ser ut så här? Då måste ju de ta för fram de faktiska. Då duger det inte för, därför att vi tycker det och såna här grejer. Det här är svenska värderingar. Ja, men svenska värderingar är ju kanske inte sällan vanföreställningar och då är det inte säkert att det är det allra bästa att hålla sig till i så fall. Så. Och eh, det här är alltså sånt som... ja, Det kan man säga så här, här vänder det någonstans nu. När Donald Trump går ut öppet och säger så här att Nej, men jag har chansen att bryta den djupa staten. Då måste man ju ändå tycka så här, men det borde det inte läge för svenska medier nu att säga så här, nu börjar han snacka om djupa staten öppet på det sättet. Rakt av och att han för ett krig mot den här djupa staten och han ska rensa ut den. Det har han inte gjort tidigare på samma sätt som han gjorde i söndags. Det har han inte gjort. Och där någonstans har det brutit nu. Och nu befinner vi oss i en annan färdriktning. Och eh, va, vad man ska säga. Den svenska befolkningen står inför upptäckten av att dess välstånd offras på den falska solidaritetens altare. Tror jag vi har sagt fler än en gång. Och det är väl lite symptomatiskt då att så att säga snus botar corona och eh, ja, snus är snus och eh, skitsnack är skitsnack. Oavsett var du befinner sig, höll jag på att säga för att göra en liten travestering på Olof Palme. Där då. Vi kan konstatera att vi har lite att stå i. och eh, vi har de medel vi har till vårt förfogande och för vår del så är det naturligtvis tacksamt om ni hjälper till och bidrar på Swish och Patreon. Och för övrigt så följ karlnorberg.se på natrivbloggen där och kolla på Youtube-kanalen och gör så att ni ber era vänner och bekanta att prenumerera på Youtube-kanalen för då får vi upp spridningshastigheten mycket på klippen. Det är en enkel funktionsmässig grej som ni kan hjälpa till med och så blir vi jättetacksamma. Med det får vi önska en trevlig lillördag så här. Och vi syns på fredag om det inte händer väldigt dramatiskt under morgondagen. Dela!